Mitt efternamn kan han. Jag brukade sova på lektionen och då bara, Ulfjan! Magnus? Hej, är det Magnus? Ja. Hej, det är Linda Ulfjan. Linda Ulfhjelm, känner igen namnet. Känner igen. Ja men du gick i Viljans spetsklass. Ja, eller året över. Ja, just det. Ja men då vet jag. Jag sökte in till så att tandläkarlinje. Ja. Ja. Och nu har jag väntat liksom på besked i flera månader. Jag kommer inte in nu och de kollar högstadiebetygen och allting. Och i samhällskunskap så gav du mig ett G. Det är det som har gjort att inte jag kommer in liksom. Så att, aha. Jag vet inte, kan du ändra det nu eller? Nej. Jo, men det alltså, går ju inte. För att jag måste verkligen komma in på den här linjen. Jag kommer ju inte ens ihåg vad är det som har hänt. Varför hade du G och inget högre betyg? Ja, det undrar jag också. Ja, för att jag tyckte alltid att jag var jätteduktig, men ja, ja, tydligen men inte det, för alla. Men jag menar, varför skulle de vara intresserade av just samhällskunskapen? Eller är det bara jag vet inte. Det får du fråga dem. Nej, men det har inte jag någon anledning att fråga. Utan jag tänker bara, du måste ringa till vår expedition imorgon och säga det här en gång till. Mm. Och hon bör nog veta vad det finns för möjligheter och vad man har för rättigheter. Det kan Men är det inte ditt ansvar, eftersom att du har satt betyget? Men visst förstår du att jag kan inte ändra betyg för att du ringer och frågar om det. Då skulle betyg inte vara en. Så att jag tycker att för att lösa det här, hur snabbt måste det här ske då? Ja, ganska snabbt tror jag, för de håller ju på liksom rekrytera nu och ska hålla på, tror jag. Ja, så jag skulle föreslå att ring och kolla vad det finns för möjligheter att läsa upp ett betyg. Ja, okej. Okay. Och sen... Ja, förlåt. Jag är bara jättestressad. Du får ringa dit. Mm. Jättebra. Tack så bra. Hej. Hej. Oh, gud, jag får panik. Gud, vad hemskt. Jag måste ringa upp stackars Magnus. Gud, vad hemskt. Jag förstår. Det är en av mina relationer här.